Här kommer den femte skolan i att skriva dialog och här handlar det om att inte låta dialogen bära storyn. Och vad betyder det? Du ska snart få reda på det, men innan dess ta prenumerera så missar du inte nästa avsnitt heller. Nu kör vi! Det är lätt hänt att man som romanförfattare och tv-manusförfattare låter dialogen bära handlingen. Varför gör vi författare så? Ja, antagligen för att vi vill snabbt komma framåt i handlingen. Vi vill veta vad händer härnäst? Vad händer i nästa scen? Och då blir det ofta så att karaktärerna säger det som är bra för handlingen, men inte det som är bra för karaktärerna. Karaktärerna blir platta och de upplevs som otrovärdiga. Till exempel, om en karaktär är kär i en annan men är lite osäker på sin kärlek då så ska hon ju inte säga ”jag är kär i dig, men jag är osäker på min kärlek”. För det är ju storyn! Det är ju det som storyn ska gestalta! Hur ska jag skapa riktiga karaktärer som skapar intressanta möten istället för bara kasta mig framåt i handlingen? Det finns ett väldigt bra knep här och det är att helt enkelt vara logisk och tråkig och skriva lite dåligt. Alltså låta karaktärerna bära handlingen och skriva replikerna precis som den skulle se ut då. Nämligen, jag är kär i dig, men jag är osäker på min kärlek och nu är jag rädd för vad du ska säga. Och jag har lite ont i magen och jag pratar med min mamma om det här och jag ser att du mår lite dåligt av att jag säger det här just nu. Där är du låter replikerna hos den här personen bära handlingen. Men! Utgå ifrån de här replikerna nu och stryk ner lite. Stryk några repliker här och där så ska du se att du kommer mycket närmare realismen och att du skapar ett intressant möte helt plötsligt. Om du låter karaktären säga ”Jag är kär i dig och jag pratar med min mamma om det”. Då har du helt plötsligt strukit en massa repliker emellan här. Vilket gör att dialogen helt plötsligt framstår som väldigt levande. Allt det där som du har strukit kommer läsaren att fylla med mening. Det skapas ett tomrum som är väldigt spännande och som är väldigt realistiskt för det är så vi människor pratar. Vi säger inte allt vi tänker. Ibland så kommer repliken före tanken. Tricket är alltså att skriva dialogen så stolpigt som möjligt och låta alla mellansteg vara med. Och sen stryka några av de där mellanstegen. Då får du en väldigt spännande dialog. Jag ska ge ett exempel här Här har jag skrivit en dialog Här bär dialogen handlingen Och nu så ska jag stryka några av de här mellanstegen Ja, du ser, dialogen blev mycket mer intressant helt plötsligt Nu är det din tur att testa det här i en övning. Det här är en dialog mellan människor som säger handlingen istället för att vara levande människor som pratar med varandra. Ditt uppdrag är att stryka ner replikerna lite så att dialogen blir mer levande. Där fick du ganska handfasta knep för att lära dig att skriva en dialog. Skriv alldeles för mycket och stryk ner. Då kommer du fylla dialogen med tomrum som gör att den blir mycket mer levande. Det var allt för det här klippet. Lycka till med romanen!